Start för start i det avslutande loppet. 1640 meter. Vi har autostart. Vi har sex hästar bakom startbilens vingar. De har 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet invändigt, stuffar runt, galopp utvändigt, två Efraim 2. Två. Vi har där också haft markförlust för orkan. Utvändigt om den, Torin. Utifrån kommer Säck 5 Mattino, HG Susser på utsidan. Vi har in i svängen, Stöffa runt. Vi har galopp för utvändig HG -Sos. Vi har Martino där i tredje spår. Hittar stilen, gör HG Sos. Vi invändigt Stöffa runt, håller kommandot. I tredje spår, fem Martino. Längre ner Efraim 2 följs av fyra Torin. I spåren, tre Orkan. Det är tre hästar i bredd när vi nu kommer ur svängen invändigt. ett, ett runt. Vi har i andra spår Håge, Sosi. Tredje spår Matino. Vi kommer upp till en passering 500 meter i detta lopp. Då har vi öppnat 500 meter där på tiden 2.07. Vi har dem nu med dryga varvet till mål. Stuffa runt försöker hålla kommandot, tar över det gör nummer sex HG Sos. Utvändigt fem Matino. ett stöffarönt. runt. Där finns två Efraim, två som dock galopperar fram i spåren. Tre Orkan. Där har vi fyra Torin. När vi nu har dem ut på slutrundan så har vi där framme med HG Sos främst My Bjurman som har tagit lopp redan idag. Där bakom fem Matino. Vi har där som tredje stöffarönt. runt invändigt Efraim. Två på dennes utsida, Torin. Vi har där Orkan i andra spår. Torins sladdar. Nu har 800 meter till linjen. HG SOS leder ut nu på den sista bortre långsidan. Vi har HG SOS främst. Hon är efter Zlatan, Nick och fantastiskt duktig kom Clarity. Vi kommer upp till en passering, 1000 meter. HG SOS kommer dit, öppnar varvet där. Då stannar klockan på 2.03. Martino försöker haka på där bakom, så även Stöffa runt. Längre ner Efraim 2, bakom där bildar paret Torin orkaner. Men nu har 500 meter hem, HG, SOS leder. Där bakom jagar Martino och Stöffa runt. Efraim 2 försöker också som fjärde när vi nu går in i slutsvängen i dagens sista lopp, leder gör 6 HG, SOS. Har där bakom sig Mattino som närmar sig något. Vi är i mitten av slutsvängen. HG, Matino Mattino stuffar runt. Vi har där längre ner Efraim 2. Vi har också Torin, Orkan. In mot upploppet i dagens sista lopp. My Bjurman har ett klart grepp om grejerna bakom nummer 6. HG, Matino med Sofia Modén försöker att jaga ikapp. Vrider ut i ett andra spår, försöker att utmana. HG, Matino. Mattino. Kommer här i andra spår. hg Sos fortfarande med greppet. Matino närmar sig, stuffar runt likaså. Vi har HG-soc invändigt. Matino på utsidan försöker att komma ikapp. Vi har hg Sos. Martino Matino försöker att utmana sista biten. hg Sos fortfarande med greppet. Närmar sig på utsidan gör Matino. Men vi har invändigt med nummer sex. hg Sos avslutar dagen. Ja, här kommer dagens sista vinnare, HG SOS, tillsammans med My Bjurman som tar sin andra seger för dagen. Här kommer Mi igen. Hur känns det att vara tillbaka för andra gången? idag då? Det känns kul. Har du tagit en dubbelseger förut? Ja. ja så du är van. Ja. Lite i alla fall. Vad säger du om HG SOS? Heter han SOS eller SOS? Förresten? SOS. Va, vad säger du om insatsen idag? Då? Ja Det var bra varit bra. Men det, in mot mål så såg det ut att bli ganska hårt. De närmare. sig snabbt. bakifrån Ja, då jag, blev jag nervös. Men du hade koll på läget? Ja, ganska. Det var ju första segern i år för HG SOS, men det är inte den sista? hoppas jag, va Nej, det hoppas jag verkligen inte. Då får du åka hem och fira den här dubbelsegern. Stort grattis!